Hej, idag ska vi titta på placeringen av månen i en födelsekarta. Och i den här videon så kommer vi fokusera på månen i en av de 12 husen som finns i födelsekartan. Och genom att titta på den här placeringen så kan vi få mer insikter och medvetenhet kring våra känslor, men också var vi kan ha en extra stor känslighet och var vi också kan ha speciella intuitiva gåvor. Så häng kvar. Så i den här videon ska vi titta på månen genom de 12 husen i födelsekartan. Och vissa av er kanske är helt nya inom astrologi och vissa av er kanske har lite koll. Om det är så att ni har lite mer koll på er karta så kan ni självklart också väva in och titta på resterande delar såsom tecken, kanske andra placeringar och aspekter och så vidare. Men är det så att du är lite mer ny inom astrologi så är den här lite mer fokuserad just på de olika 12 husen och vad månen faktiskt står för i de här husen. Och vi har också gjort en hel del videos innan kring astrologi och för dig som vill kanske veta hur man tar fram en födelsekarta och hur man kan börja tolka en karta så kommer vi lägga en länk i informationsfältet med tips på några videos som vi gjort tidigare. Så, månen då. Månen är ju ett väldigt spännande tema, precis som allt annat tycker vi i födelsekartan. Månen representerar det feminina inom oss, det representerar våra känslor, hur vi uttrycker våra känslor, men också var vi kan ha en extra stor känslighet. Så den kan också visa var vi är lite extra mottagliga för vad som faktiskt kanske sker i vår omgivning och var vi kanske plockar upp andras energier eller känslor lite mer så att säga. Så själva huset visar var någonstans, inom vilket område i livet som vår måne är extra framträdande. Och om vi då ska skilja på själva tecknet som månen är i och huset så kan vi säga att tecknet visar mycket hur vi agerar, kanske hur vi känner, hur vår måne och våra känslor kommer fram. Och huset visar mycket var detta sker någonstans, alltså inom vilket livsområde. Sen kan det gå lite ihop, det kan gå lite hand i hand, men det är ett sätt att urskilja lite skillnaden just mellan tecknet och huset. Många gånger kan man behöva jobba lite grann med månens placering och titta på den lägre aspekten av själva placeringen. Så om vi exempelvis har månen i kräftan i fjärde huset så kanske vi behöver jobba med att frigöra så mycket från saker som rör just familjen eller negativa eller tunga känslor och så vidare. Så många gånger där vi har våran måne så finns det ofta saker att läka just kopplat till hus och tecken. Månen kan också representera våran mamma eller våran koppling till vår mamma. Så genom att bli medveten om månens placering så kan vi också få en bild av hur våran mamma kanske har varit eller hur energin med vår mamma har varit, hur vi har upplevt vår mamma i uppväxten och så vidare. Så det finns ofta en stark samband här just mellan månens placering och vår mamma eller det kan också vara såklart vara vår pappa eller någon med en mer feminin energi helt enkelt. Månen står också för våra djupa själsliga behov och vad vi verkligen behöver i vardagen för att må bra. Så det kan visa vad vi verkligen behöver ha in i vår vardag, vad som är vår passion och vad vi verkligen känner att vi måste ha varje dag för att verkligen känna oss levande och må bra. Så det vi ska göra nu är att vi ska titta på månen i alla 12 hus och på slutet så kommer vi också ta upp några exempelkartor med lite olika månplaceringar där vi tittar på hur man kan tolka dessa. Och vi vill också passa på att påminna er om att vi har en hel del tjänster inom astrologi för dig som vill titta mer på din individuella karta. Vi har både sessioner,
Vi har webbinar, vi har skriftliga vägledningar och vi har också en större utbildning inom astrologi som drar igång nu igen i januari. Och i den utbildningen så får du lära dig allting du behöver inom astrologi för att förstå födelsekartor, börja tolka födelsekartor och sätta ihop alla olika pusselbitar i de här födelsekartorna. Så är du intresserad och tycker att det verkar spännande så ta gärna en titt på den. Det är ju också så att astrologi är ju inte bara intressant att veta för att förstå sig själv, utan det är också ett fantastiskt verktyg för att verkligen kunna hjälpa människor, eller hur? Absolut. Mm. Yes, men vi kör igång. Första huset, innan jag går in på första huset ska jag bara berätta att för er som inte är insatta i astrologi överhuvudtaget kan ni bara titta på det här och känna in liksom, var skulle det här, min måne kunna vara placerad. Bara få en känsla för det. För det är starkt kopplat och vi har jobbat med personlig utveckling, andlighet i så många år. Men just när man jobbar med astrologin så får man också belägg på det. Så man tittar på en karta och har belägg, det är därför jag är på det här sättet. Och vi ser så starka kopplingar då med våra klienter på det här sättet. Så vi tycker kombinationen är helt fantastisk för att verkligen gräva djupt och förstå sig själv på allra bästa sätt. Vi går in i och börjar med det första huset. Och det första huset, det är ett hus, det är vårt ansikte utåt. Så det innebär, har vi månen placerad här, så kan det finnas en stor känslighet hur vi känner av människor i vår omgivning. Och det kan också vara så att ibland så känner vi av människor så mycket att vi behöver sätta klara gränser för vad som är rätt eller fel, på grund av att annars tar vi in deras problematik som vår egen. Den här känsligheten är också en stark intuitiv känslighet, vilket innebär att du kan använda den för att känna av din omgivning. Så det är mötet med andra människor. Och det blir ofta en väldigt spännande placering som kan göra väldigt mycket gott om man använder den för inkännande intuition, men inte inkännande där man går in i anpassning för andra människor. Precis, så en ganska synlig, ganska framträdande måne. Vi brukar säga att allting som ligger i första huset blir ofta ganska synligt för andra människor. Så folk kanske uppfattar dig som väldigt känslig, exempelvis om du har månen i första huset och så vidare. Det vi också kan göra sen, jag ska bara nämna det kort, att nu tittar vi bara på husen och det kommer såklart skilja sig lite åt beroende på vilket tecken vi har. Absolut. Så har vi exempelvis ett vattentecken också här i första huset, så kanske månen blir ännu mer känslig, vi kanske blir ännu mer inkännande. Absolut. Medan om vi har ett kanske eldtecken så kanske vi har en annan typ av känslighet. Så om ni har möjlighet så titta gärna på båda delarna då de skapar en helhet tillsammans. Om vi har månen i det andra huset så finns det ofta en stor känslighet som hänger ihop med vårat självvärde, hur vi ser på oss själva. Men det kan också vara kopplat till vår ekonomi och materiell trygghet. Så har vi månen här så kan det exempelvis vara så att vi behöver jobba just mycket med det här med självvärde. Att verkligen bygga upp det här i oss själva så att vi känner månen där. Så att vi känner att vi är värda att ha det bra, att vi är värda att ha en god ekonomi, att vi är värda att ha kanske fina saker runt omkring oss och så vidare. Så när vi har månen här så kan det också visa sig ibland genom att vi kan vara kanske lite känslomässigt styrda när det gäller just ekonomi. Ett exempel skulle kunna vara att vi kanske har lätt för att tjäna pengar när vi mår väldigt bra, men vi kanske har svårt att tjäna pengar när vi mår dåligt. Så det kanske styrs lite av våra känslor på det sättet. Och det kan också vara så att vi har ett väldigt stort behov av att ha just en god inkomst. Vi har ett stort behov av att ha en materiell trygghet för att verkligen känna att vi har det bra och kan landa och känna oss trygga i livet helt enkelt. Och som sagt, titta också gärna på alla hus vi tar upp och se lite kopplingen, kanske eventuellt med mamma eller bakgrund. Här skulle det kunna vara så att din mamma exempelvis var ganska fokuserad just på det här med att ha det kanske materiellt bra, eller att skapa eller få ihop ekonomin och så vidare under uppväxten. Så vi kan ofta se att det finns ett samband här också.
Yes. Mm. Vi går vidare till tredje huset. Och tredje huset handlar mycket om kommunikation. Det kan också vara skrivande. Det kan handla om barndomen. Det kan handla om kommunikationen med syskon. Det kan också ha att göra med skola. Så har du månen här så kan det vara bra att titta på. Vad har jag för någonting kopplat med det här? Hur är det med den här längtan efter att kommunicera? Kanske man har en läggning efter någonting man verkligen vill skriva, få ut, skriva dagbok, skriva böcker. Men också titta på om det finns några blockeringar i detta hus där det kanske har varit någonting att man har varit med om något i barndomen. Ibland kan det vara kopplat med till exempel mobbning i skolan. Det kan också vara kopplat med så här sibling rivalry, att man har haft en problematik med sina syskon. Och det är allt för att frigöra den här kommunikationsenergin så att man verkligen kan gå in i sin passion och uttrycka det man verkligen vill göra i livet. Så att det är, den här placeringen är viktig, att frigöra sig från de här djupa begränsningarna och våga gå in i sin kommunikationskraft. Mm, verkligen. Mm. Så om vi har månen i det fjärde huset. Fjärde huset representerar ju också i sig själv mycket just det här med hem, familj, trygghet, bakgrund, våra rötter. Så när vi har månen här i fjärde huset så brukar det väldigt ofta visa sig genom en ganska stark anknytning just till familjen. Vi kanske har en stark relation till vår mamma eller till vår familj. Kan vara en nära dysfunktionell kontakt eller relation eller en mer välfungerande positiv energi. Så bara för att det är väldigt tajt så behöver det inte betyda att det har varit kanske en jättebra uppväxt, utan det kanske till och med är så att när vi har månen här att vi kan behöva jobba med att faktiskt frigöra oss lite grann från just familjemönster eller familjekarma och så vidare. Men ofta så har familjen eller uppväxten på något sätt gjort ett stort avtryck inom oss, eller det finns en energi som starkt hänger ihop med det vi har blivit formade i och lärt oss under uppväxten. Kan också vara ett lite mer privat hus, och många som har månen här kanske har lite behov av egen tid eller att vara lite mer privat. Sen beror det såklart också på vilket tecken vi har, men många gånger kan vi se det att det finns ett behov av att kanske ha lite mer privat och att man kanske håller sina känslor för sig själv lite grann. Så det är någonting som man kan se här, ofta också en ganska intuitiv placering just för att vi har en väldigt stark koppling med vårt inre på det sättet. Mm. Mm. Då går vi vidare till femte huset, och det är behov av kanske att vara utåt, ha lite roligt, att göra saker, agera. Och kan också göra med barn och sexualitet. Och en lite mer dysfunktionell del av det här, om man inte får agera ut det här på det här sättet, så kan man tänka sig, nej men jag behöver kontrollera det här, då kan man gå in i beroendeproblematik av olika slag. Och det kan vara alkohol, droger, men det kan också vara att man börjar kontrollera sina tankar och känslor. Och det är också så här, om du har det femte huset kopplat då med tecken, vi säger till exempel kräftan, så kan det ju vara att så kräftan kanske vill hålla inne lite mer känslig, medan femte huset vill agera utåt. Så de här kombinationerna avgör jättemycket vad man bär på för utmaningar och vad man också behöver göra för att kunna agera fritt i både hus och tecken. Så det finns ju oändligt många varianter på det här. Så det är inte bara femte huset, jag har månen i femte huset och gör på det här sättet. Utan det är en koppling med femte huset, det är koppling med tecknet, det är också koppling med andra aspekter och andra planeter på den här kartan som gör att varje person är så fantastiskt unik. Men i det här fallet så är det någonstans ett behov. Det kan vara en person som på ett sätt är väldigt inåtvänd och blyg, men ändå behöver lära sig att verkligen agera utåt och komma ut med sin livsglädje utåt sett. Mm. Mm. Precis. Månen i det sjätte huset. När vi har månen i det sjätte huset så finns det ofta ett ganska så stort behov av att ha välfungerande rutiner. Och rutiner kan ju se väldigt olika ut beroende på vem man är. Vissa kanske behöver ha väldigt strukturerat, vissa kanske behöver ha en vardag där man har vissa rutiner, men där det också finns mycket frihet, mycket rörelse, mycket flexibilitet och så vidare. Men ofta så är det ett väldigt stort tema just när vi har månen här, att hitta och verkligen
sätta ihop sin vardag på ett sätt som gör att vi verkligen kan använda vår energi på allra bästa sätt. Det finns också ofta en längtan och ett behov efter att bidra med någon form av service eller att hjälpa människor. Ganska ofta med den här placeringen kan vi se personer som jobbar kanske inom sjukvård, hälsa, healing eller andra saker. Och som sagt, det är också kopplat just till hälsa. Så här kan vi också titta på tecknet för att se vilken typ av rutiner vi behöver eller vad vi behöver rent allmänt i vardagen för att också skapa en god och positiv hälsa. Det är också ett av de tre jobbhusen, så ofta när vi har kanske solen eller månen här så finns det ofta en ganska stark arbetskraft, så det kan vara personer som är väldigt bra på att utföra saker och få saker gjort helt enkelt. Yes. Mm. Vi går vidare till sjunde huset, man kan också kalla det relationshuset. Och här finns ofta en stor känslighet i relationer till andra människor. Man har ofta en längtan efter relationer, man kan också ha en inkännande förmåga att man tar upp mycket känslor och annat från andra personer, vilket gör det ganska komplext. Här kan det vara så att man behöver jobba mycket med de här känslorna, att man inte går in för mycket i anpassning efter en annan person. Man längtar så mycket efter relationer att man hela tiden anpassar sig. Så här gäller det att jobba mycket med sin egen integritet, gränsdragningar och mycket självkärlek, så att man verkligen känner, kan verkligen vara i en relation, jag känner mig trygg i relationen, jag känner mig trygg i mina känslor och jag kan agera det här på ett bra sätt med andra människor i relationen. Så att det kräver ofta en hel del utveckling i sig själv. Att gå från, de mesta människor måste ju börja gå från ganska lägre aspekter med månen, till exempel det här inkännande att jag anpassar mig, till de högre aspekterna, att jag har en intuitiv förmåga och verkligen kan vara i relationer på ett fantastiskt sätt och få ut det mesta med mitt känslomässiga spektrum i relationen. Kan också bli väldigt bra terapeuter, just för att man har förmågan att förstå andra människor väldigt bra. Yes. Månen i det åttonde huset. Så åttonde huset är också ett av de här lite mer djupa husen. Vi brukar säga att hus 4, 8 och 12 är de lite mer djupa eller introverta eller andliga husen, beroende på hur man ser det. Så när vi har månen här så har vi ofta en väldigt stark intuition. Vi kan se saker bakom ytan. Vi är väldigt bra på att uppfatta sånt som andra kanske inte riktigt ser. Det kan också vara ett lite mer utmanande hus i och med att det åttonde huset också representerar lite mer ibland svåra ämnen, så som kanske kriser, transformation, det vi inte riktigt kanske kan ta på, det dolda och så vidare. Så ibland kan det vara vissa utmaningar, och vi har sett mycket att personer som har månen här behöver ofta lära sig att hantera just transformation i livet. Och ofta så föds man också in i en uppväxt där man redan kanske som barn är med om någon form av trauma eller kris som nästan förbereder en för det här temat. Så jättevanligt att man har varit med om någon form av kriser eller trauman när man har månen just i det åttonde huset. Så väldigt intuitivt, väldigt bra på att jobba som kanske psykolog eller att verkligen komma under ytan på saker och förstå saker på ett djupare plan. Man behöver också tillåta sig själv här att verkligen gå in i transformationsprocesser, annars kan det bli väldigt stagnerat och skapa väldigt mycket bland annat hälsomässiga problem. Vi går vidare till nionde huset, och här handlar det ofta om, det kan handla om moralitet, förr i tiden mycket religion, men det är ju mindre nu i Sverige, med moraliska frågor, utbildning, att lära sig saker. Och så här är det viktigt att titta på att man gör upp med alla sådana här inre faktorer som har att göra med att man inte riktigt vet hur ska jag agera, hur ska jag tänka. Och att man inte går in och låter någon annan person ta över kanske ens synsätt på hur livet ska vara. Och ska vi ta ett extremt fall, så man är med en person och man vet inte riktigt hur man ser på det här med religion eller livsfrågor. Och så har den andra personen starka åsikter om det här. Och eftersom man inte kanske har den integriteten man borde ha och satt de gränser man borde ha gjort, så blir det så att den personens sanning blir ens egen sanning. Så här gäller det att jobba väldigt mycket på sig själv
att lära sig skilja på vad som är mitt och vad som är ditt. Och till slut så vet man själv vad man står för i alla typer av livsfrågor. Det kan vara allt som vaccinationer, det kan vara invandring, alla typer av frågor. Att man lär sig, vad står jag rent moraliskt? För det är faktiskt ingen annan som ska avgöra det. Precis. Mm. Också ofta ett stort behov av att just resa och upptäcka saker och sådär. Så det är ett spännande hus på många sätt. Yes. Mm. Det tionde huset, när vi har månen i det tionde huset, så finns det ofta ett stort behov av eller en längtan efter att verkligen skapa någonting på lång sikt. Det här är ju också ett av de här tre jobbhusen och det huset som kanske allra mest är kopplat just med det vi kanske skapar och når ut med till andra människor. Kan också kalla det kanske livsuppgift eller mission eller vad man nu vill benämna det. Så det finns ofta en längtan efter att bygga och skapa någonting som verkligen kanske kan hjälpa sig själv och andra människor. Och sen beroende på då vilket tecken man har så kan det ge mer information om kanske vad det är vi vill skapa och så vidare. Också såklart viktigt att titta på sen om man har andra planeter ihop med månen eller i samma hus och så vidare. Men det är lite mer avancerat så det går vi inte in på här idag. Yes, vi går vidare till elfte huset. Och här handlar det ofta om att man gör någonting för sig själv. Att man verkligen går in i den här känslan och gör någonting. Men man vill göra det för en större grupp, en hjälporganisation. Även kopplat till idag internet. Så att man har någon stor känsla, en plan inom sig själv. Det här ska jag göra. Ofta är problematiken att man vill vara del av en grupp, men ändå inte. Jag vill känna av och göra saker för gruppen, men ändå den här känsligheten ändå. Nej, men jag håller mig lite på sidan. Så att man är delaktig i gruppen, men kanske inte en person som är mitt inne i gruppen som en deltagare, utan hjälper folk att leda grupper. Så det här är en väldigt bra placering för att verkligen hjälpa människor att utöka förmågor inom grupparbete, att se saker annorlunda på, man ska göra stora insatser för mänskligheten, och idag är internet superstort så det finns ju jättemycket man kan göra här med den här känsligheten, att man känner in vad är på gång inom internet just nu, och det är enormt mycket utveckling här, så det sker ju förändringar från, jag ska säga, dag till dag, men i alla fall från månad till månad. Yes, vi har kommit fram till det sista huset och det är ju det tolfte huset. Och ni som har tittat på oss lite grann innan kanske vet att vi brukar prata lite om tolfte huset som lite utmanande ibland. Tolfte huset är ju ett fantastiskt hus. Alla hus är lika fantastiska. Men det tolfte huset kan ibland vara lite utmanande just för att planeter som befinner sig i tolfte huset kan vara lite dolda eller kanske lite gömda eller undertryckta. Många gånger kan man säga att planeter som ligger i tolfte huset bär på egenskaper eller en energi som vi kanske inte riktigt har fått leva ut eller uttrycka fullt ut under uppväxten på grund av olika omständigheter. Så har vi månen här så kan det innebära att vi kanske fick hålla igen våra känslor lite grann som barn. Vi kanske inte blev uppskattade när vi uttryckte oss eller när vi hade mycket känslor eller när vi var känsliga och så vidare. Men det är också en väldigt, väldigt, väldigt intuitiv och fin placering. Så har vi månen här så kan det också många gånger visa sig att vi är väldigt, väldigt intuitiva, att vi fångar upp mycket budskap från kanske andra dimensioner, från guider och så vidare. Så det är en väldigt, väldigt fin och positiv placering. När vi har månen här så kan det vara lite extra viktigt att vi verkligen hittar ett sätt att verkligen få utlopp för den här månen, att uttrycka den. Exempelvis genom kreativitet eller någonting där vi faktiskt kommer i kontakt med våra känslor så att vi kan börja uttrycka och få ut den här energin i vår kropp och i resten av vår omgivning. Ja, det var de 12 husen. Nu ska vi titta på 2 stycken exempelkartor för att se just hur vi kan tolka de här månplaceringarna också tillsammans med tecknen. Yes, vi börjar med den första kartan. Och här ser vi att månen ligger i det 8:e huset i vädurens tecken. Och den här personen då skulle man kunna tolka då att ha ett stort behov att uttrycka sig utåt. Så känsligheten finns där, men ändå uttrycka sina känslor, att få ta del av saker utåt och
Och vara, kan vara ganska bestämd i sina åsikter. Men det finns i åttonde huset, som sagt, det är ett sån här lite mer introvert hus kan man säga. Och känsligt att den här personen har ett stort behov sen för ganska mycket egen tid att gå in i sig själv, analysera situationer. Och kommer kanske tänka på när personen har gått ut, hur har det här funkat, hur har jag agerat, och gå in och titta på sig själv som person. Är det här någonting som jag gjorde rätt? Är det någonting jag gjorde fel? Kan jag ändra på något? Så att det här är en placering där man är utåtagerande, men på grund av väduren, men också det här med åttonde huset, att det finns en djup inre känslighet som man behöver titta på. Så en spännande kombination, men inte bara straight forward, utan det är ut och känna in och ut och känna in. Så att det är en sån här som person som har mycket kraft utåt, men med ett stort djup. Mm. Precis, och det är väldigt spännande, för som sagt, väduren är ju väldigt, som sagt, spontan och utåtriktad och väldigt eldig många gånger. Och som Hans sa, i åttonde huset så kanske det finns den energin, men det finns också lite den här tendensen att också känna in. Men hade väduren kanske legat i, vi säger, första huset och månen där, så kanske det har varit en person som är ännu mer tydlig i sin vädursenergi och som kanske gör saker väldigt spontant utan att kanske tänka sig för, eller man kanske handlar väldigt instinktivt och så vidare. Så det är väldigt spännande att titta på de här olika kombinationerna. Vi har en karta till som vi ska titta på. Och på den här kartan så ser vi att månen ligger i jungfrun i det tolfte huset. Och som sagt, vi var inne lite på det här med tolfte huset. Och den här personen, det är en tjej som vi känner som finns i vår omgivning. Mm. Och den här placeringen, om vi tittar först på tecknet, så ser vi att månen ligger i jungfrun. Jungfrun är ett tecken som representerar ganska mycket det här med ordning och reda, ofta mycket för detaljer. Det finns ofta ett intresse också kopplat med kanske hälsa, att ta hand om sig själv, kan vara kopplat med rutiner och så vidare. Och tolfte huset då. Tolfte huset, som sagt, kan representera mycket det här undermedvetna, också saker vi har fått med oss i uppväxten som vi kanske inte riktigt har kunnat uttrycka fullt ut. Och om vi tittar lite på det här fallet så kan vi säga att den här tjejen under uppväxten hade en mamma som hade vissa problem, ska jag säga, emotionella problem, och som också var ganska flyktig på många sätt. Och just i den här situationen så var det också väldigt svårt för den här tjejen att faktiskt uttrycka sina känslor. Det var inte riktigt okej att uttrycka sig, utan hon fick dämpa sina känslor ganska mycket under uppväxten för att helt enkelt göra sin mamma nöjd. Så det är typiskt en sån exempel vi kan se på kopplingen också med mamman, med månen, och också att det ligger i tolfte huset. Och det var också en mamma som hade just ganska mycket behov av att ha ordning, reda, rutiner på ett ganska negativt sätt. Så den här placeringen stämmer väldigt bra överens med dels hur den här tjejen är själv idag. Hon har också ganska mycket behov av ordning, reda, struktur, rutiner, men har lite svårt för att faktiskt uttrycka sina känslor. Det är någonting som hon har fått jobba ganska mycket med, att faktiskt komma i kontakt med sina känslor igen. Det är också en tjej som har mycket faktiskt intresse just för det här med hälsa och träning, och som trivs väldigt bra med att ha ganska fasta rutiner och så vidare. Så det är också ett exempel på hur vi kan se den här månen och hur den kommer fram i kartan. Ja, vi hoppas att ni tyckte att det här var spännande. Och som sagt, vill ni få eran karta tolkad mer eller jobba med oss i en astrologisk telefonsession, så har vi också sådana. Ja. Absolut. Mm. Och skriv gärna i kommentarsfältet er placering. Precis. Av månen. Spännande. Eller bara spännande att titta lite på det här. Mm. Och det är väldigt, väldigt spännande att veta vad man har sin måne. Jag har min måne i det tionde huset. Mm. Så då får ni titta på, jaha, okej, hur är han på det? Lite spännande, att lite mystik och veta lite om varandras kartor, bara lite smått och gott. Precis.
Så, nu önskar vi er en helt fantastisk dag och så ja, hoppas vi att vi ses igen. Och det betyder såklart jättemycket för oss om ni trycker på gilla-knappen och prenumererar om ni tycker att det här är givande och intressant. Ja, ha det bra. Hej då. Hej.